fan gör du? Vadå? Är detta lite din bunker eller? Ja, vad fan trodde du då? Va? Förlåt då! Det här är för fan mitt jävla hem! Fast du kunde veta det, va? Ja, det ser du väl för fan, det är bebonat här! Vad fan kan du säga att det är ditt? Vad fan är det för sjukt huvud? Det är mitt hänglås här! Vad sjukt huvud, va? Vad fan dödar dig din jävla? Förlåt har jag sagt ju. Jag vet inte om jag kan ta det alltså. Vad fan ska jag göra då? Jag vet inte, jag ska nog få ringa brorsan tror jag. Nej, hur fan. Fan det här. Jävla djur.